Hej och välkomna till del 2 av mitt verk Falska andar eller den helige ande. Det här är del nummer 2. Det kommer handla om Bibeln. Vad Bibeln egentligen säger om falska profeter och falska andar. Bibeln är något som manifestationisterna, som jag kallar mina opponenter, verkligen gillar. Deras hemsidor och bloggar har ofta namn med Bibeln i titeln. Och det är ju bra att de gillar Bibeln. Och det är inte någonting som jag reagerar på. Men jag kan upptäcka en tendens att man bland manifestationisterna sätter Bibeln i motsats till karismatiken. Och det tycker jag inte alls att man ska göra. Utan Bibeln och karismatiken hänger ihop. Jag tror det är väldigt viktigt att vi tänker igenom vad Bibeln egentligen är. Bibeln är Guds ord. Därför att Gud har talat, förstås. Bibeln bygger på att Gud uppenbarar sig. Gud talar till människor genom olika tider. Och när Gud talar till en människa så kallar Bibeln det för profetiska ord. Människor som hör Gud och som han kan kommunicera fritt med kallas för profeter. Och det är de som Bibeln bygger på. Han brukar även bekräfta att det verkligen är han. Och att det inte bara någon människa som håller på och vimsar och säger jaha, jag kan höra Gud. Genom att göra under. Och det är därför som Bibeln och karismatiken inte kan sättas i motsättning mot varandra. För att Bibeln bygger på karismatik. Bibeln bygger på profetiska tilltal, på olika under och tecken som bekräftar dessa. Det är ett väldigt viktigt perspektiv att ha med nu när vi ska sätta igång och kolla på bibeltexten. När Gud börjar uppenbara sig på det här sättet och bekräftar att det är han med under och tecken, så berättar Bibeln att den onde, djävulen, försöker förvirra människorna genom att göra falska under. Det vill säga, genom att ge sken av att detta är Gud, så kan den onde komma med falska läror som inte stämmer överens med det budskap som Gud vill ge. Därför börjar Mose ganska tidigt tala ord från Gud. För han var ju en av dessa profeter som kunde höra Gud. Som talar om falska profeter och varnar för falska profeter. Det var väldigt viktigt redan från början att lära sig hur man ska skilja på falska profeter och sanna profeter. Och hur man ska skilja mellan Guds ande och de falska andar som driver de falska profeterna och som gör falska under. Det hela syftar alltså till att människor ska kunna se vad Gud verkligen vill. Femte Mosebok kapitel 13 är det första bibelstället som talar om falska profeter. Och där står det så här: om en profet eller en som har drömsyner träder fram hos dig och han ger dig något tecken eller under, och sedan detta tecken eller under som han talat med dig om inträffar, och han då säger låt oss följa andra gudar, gudar som du inte känner, och låt oss tjäna dem, då ska du inte lyssna på den profetens ord eller på den som har drömsyner.
Gud är alltså väldigt tydlig med att även om det inträffar ett genuint under som någon har profeterat eller som en profet utför, rättare sagt, så ska man inte lyssna på den profet om den uppmanar till avgudadyrkan. Gud säger här alltså att man ska känna igen de falska profeterna inte på grund av de under som sker utan på grund av deras lära. Om de uppmanar till avgudadyrkan ska man inte lyssna på dem. Ett annat bibelställe som kommer inte så långt efteråt är 5 Mosebok 18. Om du tänker i ditt hjärta, hur ska vi känna igen det ord som Herren inte har talat? Så vet, när profeten talar i Herrens namn och det han säger inte sker och inte går i uppfyllelse, då är detta något som Herren inte har talat. I sin förmätenhet, vad nu det betyder, har profeten talat. Du ska inte vara rädd för honom. Här är alltså kriteriet att om någon kommer med en profetia som inte står in, då är det en falsk profet. Lägg märke till att ingenting sägs om manifestationen. Sen fortsätter Bibeln att tala om falska profeter lite nu då. Och det gemensamma är för alla texter i Gamla testamentet i stort sett falska profeter säger inte det Gud vill. Även om de talar i Guds namn så säger de inte det som Gud har sagt till dem, för Gud har inte talat till dem. Ofta lägger texterna till att de talar sina egna ord och sina egna tankar. Ingenting nämns om manifestationen. Men dessa bibeltexter tar jag inte och går in på i detalj nu, eftersom de inte talar om hur man avgör om en profet är falsk eller sann, utan de bara talar om att det finns falska profeter och de talar inte Guds ord. Om vi går över till Nya testamentet så är en väldigt viktig text som jag tycker vi börjar med. Första Korinthierbrevet 12, vers 3. Paulus skriver så här: därför ska ni också veta att ingen som talar genom Guds ande säger, och så är det där som jag inte kan säga eftersom jag talar genom Guds ande, och att ingen kan säga Jesus är Herren annat än i kraft av den heliga ande, eller annat än i den heliga ande, som man också kan översätta texten som. Här är det alltså väldigt klart och tydligt att om man med uppriktigt hjärta säger Jesus är Herren, då talar man i kraft av den heliga ande. Så enkelt är det. Första Johannesbrevet kapitel 4, vers 1 och 3 talar om både falska andar och falska profeter. Mina älskade, tro inte alla andar, utan pröva andarna om de kommer från Gud. Ty många falska profeter har gått ut i världen. Så känner ni igen Guds ande. Varje ande som bekänner att Jesus är Kristus som kommit i köttet, han är från Gud. Och varje ande som inte bekänner Jesus, han är inte från Gud. Det är samma budskap som det Paulus nyss gav. Vi ska pröva alla andar och vi ska akta oss för de falska profeterna. Och det är inte det som jag är emot i manifestationisternas lära. Det är emot, det är att de
verkar ignorera det här bibelstället väldigt mycket. För personer som uppriktigt älskar Jesus anklagar dem för att vara falska profeter och för att ha falska andar på grund av deras manifestationer, trots att Bibelns kriterium är att en sann profet bekänner Jesus som Herre och en falsk profet bekänner inte Jesus som Herre. Det beror på att en falsk ande i görning. Det är så vi ska se. Andra Korinthierbrevet kapitel 11. Ty om någon kommer till er och predikar en annan Jesus än den vi har predikat, eller om ni tar emot en främmande ande eller ett främmande evangelium som ni tidigare inte tagit emot, då fördrar ni det bara allt för väl. Här är han lite ironisk. Sådana som de som alltså predikar den falska Jesus, den falska anden och den falska evangeliet, de är falska apostlar. De är ohederliga arbetare och uppträder som kristna apostlar. Det är inget att förvåna sig över. Satan själv gör sig lik en ljusets ängel. Den här sista versen, det är något som manifestationisterna brukar betona ganska rejält. Och de menar, titta här. Folk kan verka vara hur kristna och välvilliga som helst, men egentligen så är det en ond ande någonstans. Som vi här har sett så går den främmande anden i takt med en annan Jesus och ett främmande evangelium. Om man inte kan peka på att en person predikar en främmande Jesus eller ett främmande evangelium, då är man ute på riktigt farlig mark om man argumenterar att den personen ändå är en falsk profet eller som här en falsk apostel. Första Timotebrevet kapitel 4 säger så här. Anden säger uttryckligen. Här talar Paulus profetiskt, alltså. Anden talar genom honom. Att under den återstående tiden ska några avfalla från tron och lyssna till andar som bedrar och till demoners läror, spridda av hycklande lögnare med bortbränt samvete. Folk som förbjuder äktenskap och kräver att man avstår från föda som Gud har skapat till att äta som tacksägelse av dem som tror och som känner sanningen. De falska andar, de demoniska andarna, de sprids av hycklande lögnare med bortbränt samvete. Det är väldigt viktigt att poängtera, och det är något som Bibeln poängterar gång på gång. Att de falska profeterna, de är genuint falska och de vill egentligen inte ha med Gud att göra alls. En person som är kristen och älskar Jesus, som har gått in i en pastorstjänst eller en profettjänst eller en apostlatjänst för att den personen vill sprida Guds rike, kan inte vara en falsk profet enligt Bibelns kriterier, även om manifestationer som manifestationisterna inte gillar uppstår på denna persons möte. Utan för att en person verkligen ska vara en falsk profet, så måste den personen vara en hycklande lögnare med bortbränt samvete eller en varg i fårkläder. Paulus skriver här att det sätt vi vet att en person är en hycklande lögnare med bortbränt samvete, det är inte manifestationer, utan det är att de sprider läror som strider mot evangeliet. Man förbjuder äktenskap eller förbjuder viss föda och så vidare. Det här ingår ju i den legalism som Paulus kritiserar hårt i sina brev. Sen har vi Matteus kapitel 7. En lång text om falska profeter. Akta er för de falska profeterna som kommer till er klädda som får, men i sitt inre är rovlyssna vargar. Återigen, de är onda. Det handlar inte om kristna som älskar Jesus, utan det är människor
som egentligen inte vill ha med Gud att göra, men som ger sken av att vara kristna. På deras frukt ska ni känna igen dem. Här är alltså kriteriet för hur vi ska känna igen de falska profeterna. Inte plockar man väl vindruvor från törnbuskar eller fikon från tistlar. Så bär varje gott träd god frukt. Men ett dåligt träd bär dålig frukt. Ett gott träd kan inte bära dålig frukt. Inte heller kan ett dåligt träd bära god frukt. Ett träd som inte bär god frukt blir nerhugget och kastat i elden. Alltså ska ni känna igen dem på deras frukt. Det är något Jesus betonar otroligt tydligt här. Och det är att vi ska bedöma de falska profeterna på deras frukt. Vad är då frukt? Kan man fråga sig. Det är väldigt tydligt i Bibeln. Metaforen frukt används om och om igen om gärningen. Johannes döparen talar om att vi ska vända oss om och bära god frukt. På flera andra ställen så används frukt om goda gärningar. Och det är inte heller särskilt konstigt eftersom bergspredikan som den här texten är tagen ur handlar endast om gärningar. Jag vet inte hur många av er som har tänkt på det, men bergspredikans enda och centrala tema är gärningar, lärjungaskap, hur kristna ska leva. Och för att det ska bli extra tydligt så förklarar Jesus detta själv. Om ni misstänker, nej, nu går han för långt, så säger Jesus själv att det handlar om gärningar. Vi bedömer de falska profeterna efter deras gärningar i texten som kommer precis efteråt i verserna 21-23. Där säger Jesus: inte ska var och en som säger herre, herre till mig komma in i himmelriket, utan den som gör min himmelske faders vilja. Många ska säga till mig på den dagen: herre, herre, har vi inte profeterat med hjälp av ditt namn, och med hjälp av ditt namn drivit ut onda andar, och med hjälp av ditt namn gjort många kraftgärningar? Men då ska jag säga dem sanningen: jag har aldrig känt er, gå bort ifrån mig, ni laglösa. Den här texten hänger alltså intimt samman med den föregående. Vi känner igen de falska profeterna på deras frukt. Liksom i femte Mosebok så betonas det att det inte är genom undren som vi avgör om en person är en falsk profet. Utan här säger Jesus, det är deras frukt, det är deras gärningar. Det är de som gör Jesu himmelske faders vilja och vår himmelske faders vilja som kommer komma in i himlen och som är sanna profeter. Men de falska profeterna, de gör inte Guds vilja. De bär inte god frukt, de gör inte goda gärningar, utan de gör onda gärningar. För att ett gott träd kan inte bära dålig frukt och ett dåligt träd kan inte bära god frukt. En falsk profet kan inte leva i goda gärningar. Andra Petrusbrevet kapitel 2 säger så här: men det fanns också falska profeter i Israels folk, liksom det även bland er kommer att finnas falska lärare som smugglar in fördärvbringande kätterier. De kommer till och med att förneka den herre som har friköpt dem och störtar sig därmed i fördärvet. Många ska följa dem i deras utsvävningar och dra skam över sanningens väg. I sin själviskhet ska de utnyttja er med hjälp av påhittade historier. Men domen som för länge sedan fälls över dem är i kraft och fördärvet lurar på dem. Här är det alltså väldigt tydligt att det de falska profeterna kommer med är kätterier. Saker som strider mot den sanna kristna läran. De kommer förneka den här som har friköpt dem. Alltså de kommer förneka Jesus. Och de håller på med utsvävningar och de håller på med påhittade
historien. Inga manifestationer här heller. Slutligen, Matteus 24. Om ni då får höra, här är Messias, eller där är han, så tro det inte. Falska frälsare och falska profeter kommer att uppträda med stora tecken och under för att om möjligt bedra också de utvalda. Nu har jag sagt er det i förväg, om ni alltså får höra han är ute i öknen så gå inte dit, eller han är inne i kammaren så tro det inte, för liksom blixten kommer från öster och lyser ända till väster, så blir det i människosonens återkomst. Här talar Jesus inte bara om falska profeter utan även falska frälsare. Alltså människor som utgör sig för att vara världens frälsare. Och de kommer praktisera under och tecken. Men det är falska under och tecken. För att de kommer undervisa att Messias är någonstans på jorden. Men det stämmer ju inte. Utan när Kristus, när Jesus kommer tillbaka, då kommer alla veta det. Så här handlar det alltså om att vi ser vilka som är de falska profeterna för att de predikar de falska frälsare och att Messias finns någonstans här på jorden. Det var de texter som tar upp ämnet falska profeter och falska andar i Bibeln. Om vi ska då sammanfatta vad vi har lärt oss. Hur vet man att en profet är falsk? För det första, profeterar saker som inte slår in, som vi såg i femte Mosebok. Det bör tilläggas att många menar att det är en skillnad mellan en gammaltestamentlig och en nytestamentlig profet utifrån en jämförelse mellan hur gamla testamentet och nya testamentet beskriver en profet. Så att vissa menar att det här inte gäller de nytestamentliga profeterna. Men vi tar med det här ändå. Det kan man debattera länge som helst. Predikar falska läror. Det är det som är mest återkommande i texterna om falska profeter. Och då handlar det alltså om att man predikar ett annat evangelium, man predikar en annan Jesus. Man förnekar Jesus. Det kan vi nästan ta upp som en egen punkt. Men det hör ju förstås samman med att man predikar falska läror. Men Bibeln är väldigt tydlig med att en falsk profet tror egentligen inte på Gud. Eller tillhör egentligen inte Gud utan är emot Gud men ger sken av att vara av Gud. Så att en falsk profet förnekar Jesus. Sen slutligen, bär dålig frukt. De gör alltså inte Guds vilja utan de gör onda gärningar. De bär dålig frukt. Det är det helt enkelt. Det är så här vi känner igen de falska profeterna. Manifestationer nämns ingenstans. Tvärtom brukar det förutsättas att de tecken och under som förekommer. Nu kan man diskutera om manifestationer verkligen ska klassificeras som under. Vissa kanske, men jag tror inte man ska göra det med de flesta. Men eftersom Bibeln talar överhuvudtaget ganska lite om manifestationer som vi tar under som en jämförelse, så förutsätter Bibeln att de under som de falska andarna gör liknar de sanna underna väldigt mycket. Det är andra kriterier som Bibeln använder. Utifrån det kan vi alltså tänka oss att när det gäller även manifestationer så bör vi inte reagera på om de onda andarna, till exempel i Kundalini, försöker imitera vad den heliga ande gör. Utan det är genom andra sätt som vi kan ta reda på om en profet är falsk.
Nu invänder säkert många manifestationister att vi vet att det är många av dem som vi utmålar som falska profeter som håller på med dessa fyra punkter. Och det är sant att man om och om igen försöker anklaga de människor som man pekar ut som falska profeter för dessa punkter likväl. Dock vill jag att ni ska gå tillbaka och kolla på alla era oändliga YouTube-klipp, på alla era oändliga böcker och filmer och se, det är ett jättestort fokus på manifestationer. Det är det som det framförallt handlar om. Och sen finns det försök att utmåla människor som heretiker, som predikar falska läror och som bär dålig frukt. Men det lyckas inte särskilt bra. Vissa kan man peka ut, och där har manifestationisterna gjort ett bra jobb i att identifiera personer som kanske trots allt är falska profeter. Men av det jag har sett, de personer som man anklagar för att vara detta, av alla dem så är det väldigt få som man verkligen har bedrivit en sund och god analys av. De flesta anklagelser som jag har sett är falska anklagelser. Jag kommer fokusera mest på de personer som har kopplingar till Toronto-välsignelsen. Jag kommer ta upp det här i del 5. Och då kommer jag kolla om de är falska profeter enligt Bibelns definition. Det vill säga om dessa fyra punkter stämmer in på deras tjänst och deras liv. Och jag kommer komma fram till ganska tydligt att nej, så är inte fallet. Men jag hänvisar er därmed till del 5. En sista text som kan vara värd att ta upp är Matteus kapitel 12. Där Jesus anklagas för att ha en falsk ande och utföra under och exorcismer med hjälp av en falsk ande. När fariseerna hörde det vill säga att Jesus driver ut onda andar, sa de, det är bara med hjälp av Beelzebul, de onda andarnas furste, som han driver ut de onda andarna. Men Jesus visste vad de tänkte och sa till dem, ett rike som är splittrat blir ödelagt, och en stad eller en familj som är splittrad kommer inte att bestå. Om Satan driver ut Satan, har han kommit i strid med sig själv. Hur kan då hans rike bestå? Jesus förklarar här alltså att djävulen inte kan driva ut sig själv. Man kan inte påstå att en ond ande ägnar sig åt genuina exorcismer. Så när det förekommer genuina andeutdrivningar inom en karismatisk rörelse, så är det väldigt svårt att anklaga den för att drivas av en ond ande. Och till exempel i Vineyard, där många av manifestationerna som manifestationisterna klagar på förekommer, så finns det dokumenterade genuina andeutdrivningar. Bland annat i boken When the Spirit Comes with Power av John White så finns det noggranna redogörelser för hur människor har totalt förändrats efter att kristna inom Vineyard har bett att Gud ska driva ut onda andar ur dem. Väldigt respektfullt och kärleksfullt. Jag vet att det finns många skräckhistorier när det gäller exorcism, men inom Vineyard har man alltid haft principen att man ska vara väldigt säker på vad man gör och alltid ha människans bästa i åtanke. Efter att Jesus har sagt det här så fortsätter han i verserna 31-32. Därför säger jag er, all synd och hädelse ska människorna få förlåtelse för, men hädelsen mot anden ska inte förlåtas. Den som säger något mot människosonen ska få förlåtelse. Men den som talar mot den helige ande ska inte få förlåtelse, vare sig i den här tidsåldern eller
i den kommande. Om man som fariserna ser vad den helige ande gör, ser frukten som kommer därav, att människor blir befriade av onda andar, av onda plågor, att människor får nytt liv, att människor blir friska, etc. etc. och ändå menar det här är en ond ande, då har man hädat mot den helige ande och då får man inte förlåtelse, säger Jesus. Och det är därför man alltid ska vara jätteförsiktig med såna här anklagelser. Och det gör mig så ont i hjärtat att man kastar anklagelser om falska andar hit och dit. Jag tror dock inte att alla manifestationister har begått oförlåtliga synder. Utan det är om man verkligen ser det goda som den helige ande gör och ändå menar att det här är en ond ande. Många, de ser väldigt skeva bilder av den karismatiska rörelsen genom massa YouTube-klipp som bara betonar extremfallen och de fall när den helige ande inte verkar i den karismatiska rörelsen, utan när det är människor som verkar, mänskliga brister, mänskliga svagheter, psykologiska effekter. Och de drar slutsatsen, det här kan inte vara den helige ande, det är nog en ond ande. Jag tror inte att de har begått en oförlåtlig synd. Men det Jesus här betonar är att man ska alltid vara väldigt försiktig med en sådan anklagelse. Till sist så tänkte jag kommentera den här vanliga frasen, var finns detta i Bibeln, som manifestationisterna ofta använder. Väldigt viktigt att förstå Markus 10 och 27 när man läser Bibeln. Gud är allsmäktig. Allting är möjligt för Gud. Kan han göra ett under, kan han göra alla under. Och det är också intressant att se att Johannes skriver i slutet av sitt evangelium att Jesus gjorde utombibliska under. Under som inte förekommer i Bibeln. Johannes skriver nämligen att även många andra tecken gjorde Jesus i sina lärjungas åsyn. Tecken som inte finns nedskrivna i denna bok. Och då talar han inte bara om de under som inte finns i Johannes evangeliet men som finns i de andra evangelierna. Utan han skriver också att om alla dessa skulle nedtecknas bara för sig så skulle inte alla världens böcker rymma dem. Så alltså gjorde Jesus utombibliska under, och när han gjorde under så var många av de saker som man aldrig hade sett i Israel förut, som man inte hade läst om i Gamla testamentet. Till exempel botade Jesus en blindfödd man. Det förekommer inte i Gamla testamentet. Då säger den blindfödde mannen, aldrig någonsin har man hört att någon har öppnat ögonen på en som var född blind. Och han drar slutsatsen, detta måste vara av Gud. Många manifestationister, de drar den andra slutsatsen, det här har man aldrig hört talas om, alltså är en falsk ande. Men i Israel såg man, det här är så stort och mäktigt, vi har aldrig hört talas om det tidigare, det här måste vara Gud. Och Jesus sa till sina lärjungar att de ska göra samma och större gärningar än vad han har gjort. Och då betyder större inte bara att man ska göra fler, utan att även det kommer vara under som överträffar Jesu under i makt och härlighet. Inte för att lärjungarna är större än Jesus, absolut inte. För det är fortfarande Jesus som gör undern. Men han har frihet att göra precis vad han vill. Och vi ska inte bli förvånade när det verkar som att vi gör större under än Jesus. För det är precis vad han har lovat oss. Och detta uppfylls i apostelgärningarna. Där det står att ovanliga under och tecken skedde genom apostlarna. Till exempel så la man dukar på Paulus och klädesplagg. Och så när man tog dessa tygstycken till de sjuka så blev de friska och de onda andarna for ut. Det hade man inte läst i Bibeln. Och manifestationisterna skulle säkert fråga, var finns detta i Bibeln? Men det är en icke-relevant fråga. Den relevanta frågan är, säger detta emot Bibeln på något vis?
Nej, det gör det inte. Och Jesus sa att hans lärjungar skulle göra samma och större gärningar. Och som vi vet, folk blev botade när Petrus skugga rörde vid dem. Det förekommer inte heller tidigare i Bibeln. Men Bibeln betonar att utom bibliska under inte är någon fara. Det som är en fara, det är när under säger emot Bibeln, när de är obibliska. Då kan vi dra slutsatsen, nej, det här är inte en helig ande. Men bara för att ett under eller något annat sorts fenomen inte förekommer i Bibeln, så kan vi inte automatiskt dra slutsatsen att det här inte är en helig ande.